Andersson Havestedt blir för vardag dag som går sämre och sämre i sjukdomen ALS. Sjukdomen får hans muskler att förtvivna och det går snabbt. Men trots att han rasar i vikt och inte längre kan äta själv, borsta tänderna, klä på sig eller ta sig någonstans utan rullstol så nekar Försäkringskassan honom utökad assistans. Myndigheten anser inte att Håkans behov uppfyller de krav för att beviljas assistans. Att ALS är en progressiv sjukdom tycks myndigheten inte ha tagit hänsyn till menar Håkans fru Helene som nu överklagar beslutet som kom i mars. Birgitta Lindgren är områdeschef på Försäkringskassan och berättar att utredningen som gjordes i oktober förra året var grundlig. De har träffat för att Håkan Andersson Haverstedt samt sett över de medicinska underlag som finns och de anser att han inte uppnår 20 timmar i grundläggande behov. Nu ska det börja en ny prövning eftersom Försäkringskassan fått en anmälan från kommunen då Håkans tillstånd har förändrats. Målsättningen är att den nya utredningen ska genomföras så snart som möjligt, förklarar Birgitta Lindgren och säger att de har ett Mål på 150 dagar.